Kommer Vickis? Kommer Vickis på skoter? Kör, kör! Jag kör 70 km/h. 70? Oj, oj, oj. Filmar du? Ja. Jo. Det är 80 tummar. Oh, ja. Ja, just det. Just det, ja. Ja, tryck ut. Ja, fortsätt, kör. Filma. Filmar? Ja. Ja, så. Kör nu. Du kan ju. Ja. Va? Du är skitbra. Ser du nu? Träningspass. Oj, oj, oj. Skrik hon. Kommer Gabbis på en orangea. Full fräs. Full gas, full gas. Nej, full gas. Hej.